Nästa dag, den dagen heter långfredag för att Jesus stod på korset. Jesus var tvungen att bära upp korset på berget för att han skulle bli korsfäst. Och på korset stod det en trälapp och där stod det vår kung. Han kände sig ledsen för han skulle dö på korset. Och han fick bära en krona som var taggig. Men för mig känns det att de var dumma personer. Och de inte ville att han skulle... Och några personer skällde, vi vill att Jesus ska dö, men några var också ledsna för att de tyckte om honom. Och sen började det bli mörkt och det började regna, så de flesta personerna tänkte gå hem. Och så sa Jesus... Nu är det slut för mig. Och sen dog han. Samma dag så var det en massa soldater som tog ner honom. Och de var också lite ledsna. Och de tog ner honom från korset, stoppade Jesus i en begrave. Och de rullade en jättestor sten framför. Den var tung för att ingen skulle komma in. De vaktade på graven för att ingen skulle komma.